Johan Westlund. Du har varit här i 3 år nu. När Mrödoslovovich för 1 år sedan förflyttades hit var vi oroliga. Men du har lyckats bygga upp en relation även där. Idag ska du ut på din första obevakade permission. Den innebär att vi ger dig ett stort förtroende, Johan. Om du sviker oss i det förtroendet kan du räkna med rejäla straffpåföljder. Jag ska säga dig en sak. Det du vill ha kan inte köpas för pengar. Jag kan inte sitta en dag till där inne. Om det är det du tänker göra, du vet att det inte finns någon återvändo. Jag vet var det finns en jävla massa cash. Radovans cash. Det finns ingen återvändo, JW. Du måste ta hela steget över på andra sidan. Du håller på att vela däremellan. Det funkar inte. Jag tror inte jag kan göra det här.